Hej! Vad mörk skärmen blev nu. I alla fall, här kommer mitt boktips för idag. Jag har precis beställt tre nya böcker och de vill jag dela med världen. Yoga! Oh! En av mänsklighetens bästa uppfinningar eller upptäckter för att må bra i sig själv. Från och med nu så ska jag yoga varje dag. Antingen hemma eller ute. På gräset eller i snön. Eller var som helst. Sjunga! Stora sångguiden och sjunga varje dag. Jag vill utveckla min röst, jag tror att alla människor kan sjunga. Ibland så låter det förfärligt när jag sjunger, ibland låter det fint. Beroende på vilka blockeringar jag fastnar i mig själv. Så det, sjunga varje dag. Och sen en fantastisk bok som heter The Artist's Way, A Spiritual Path to Higher Creativity av Julia Cameron, en bestseller som finns i hela världen. Och nu ska jag följa den här guiden i 3 månader och se om hur det utvecklar min kreativitet. Man ska skriva så här morning pages varje dag, så ska man skriva ner lite om hur läget är. Så det ska jag göra, så ska vi se vad jag är om 1 år. Hur jag mår fysiskt, hur jag mår mentalt och hur jag mår emotionellt och kreativt och i mitt liv när jag har följt det här. Så det är mina tips. Och med mig på vägen har jag såklart en till gammal goding, och det är Vipassana meditation. Som ju är en teknik och inte en bok, men det här är en bok som handlar om det. Som lärs ut av Essen Gwenka-traditionen, helt enkelt. Av Vipassana meditation. Så de här böckerna, 4 böckerna, ska vara mina guider detta kommande år. Jag fyller precis år. Så nu ska vi se var jag är nästa gång. Hur jag fyller detta år, så att jag, när året är till ända, kan säga: har jag fött varje dag med glädje och med kärlek och med innehåll. Tjing! Ha det bra!